Oj, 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 då ska alltså Allsvenskan Växjö. 2022 dra igång. Vi är Helsingborg, varmt välkomna ska ni vara till dagens episod, det vill säga episod 3. Och tack ännu en gång för supporten på de här videorna, ni är helt jävla sjuka i huvudet. Så truppen kan ha mycket kvalitet, kan undvika en låg... vi måste vara försiktiga. Jävligt försiktiga, för den här säsongen kan sluta riktigt dåligt om vi inte gör alla bitar rätt. Vara jämnbördiga, hur tar ni an deras match? Vi är hemma så vi får inte underskatta dem. Nej, fokus på att spela bra, det låter rimligt. Sist när de här möttes IRL så blev det ju 3-0 nu till Varberg. Helsingborg är inne i en formsvacka, jag vet vad som kan ligga bakom. Felet är mitt, helt och hållet. Jag tar på mig det, jag kan inte spela FIFA, det är det. Kör vi. Jag tänker att vi ger det ännu ett försök att spela enbart höjdpunkter, eftersom att nu är det Varberg hemma vi har. Vi bör kunna försvara de situationerna som vi får emot oss, och vi bör kunna göra det bra de anfallen vi får. Så ja, det är fortsatt ultimat. Jag vill att ni ska ha det fortfarande i åtanke, att det här är ultimat, jag kör med ett av... Alltså det här med att snacka ibland, det funkar inte bara. Jag spelar med ett av de sämsta lagen i serien, vilket kommer göra det extra svårt. Nu har vi gjort några förvärv som vi gjorde förra videon, med Boateng ut på vänstern, Kalle Holmberg ut på anfallet. Vi har en sjuk talang i mittfältet, så vi har ett bättre lag än vad de har i verkligheten, skulle jag vilja säga. Men ändå så är det en tuff sådan vi har att se fram emot. Hellman är borta där. Vi ska byta nu till den här Rogne, tänker jag. Ganska direkt, det gör vi. Vi ska försöka försvara den här av Alfonso och Alfonsi. Han vänder om, Rogne har koll på den situationen. De verkar kontra här igen. Och som sagt så blir det 3-0 IRL. Så FIFA kanske har det i åtanke när de kör den här höjdpunkter-grejen. De kör en kontring till den spelaren som vi var nära på att köpa in, det vill säga Simovic. Vi spelar bra där. De får kontra ännu en gång här. Känns som att vi är väldigt tillbakadragna nu. Ni får också jättegärna kommentera hur långa ni tycker att de här videorna blev. Förra delen blev ju... jag har faktiskt inte redigerat den än, så jag vet inte riktigt hur den blev. Men ska vi hålla den till en kvart 20, eller ska vi köra bara 10 minuters videos? Det blir fan lite alltså. Vi kör jag tänker en kvart. Mellan en kvart och 20 tänker jag att vi ska spela liksom. Just so you know, eh? Side. Nej, vi får liksom inga lägen i den här matchen. Det är soloräd. Dock är det Simovic som vi har att försvara emot. Så det känns ju ganska chill faktiskt. Han kommer dock att passa där. Simovic passar in. De spelar bra. De spelar jättebra. Vi försvarar dock den. Ska vi få en chans nu? Nej, det är soloräd. De är helt rena nu. Vad fan är det fråga alltså? Vi har inte haft en enda chans. Det var det vi som hade soloräd. Vad fan? Jag trodde jag var backen. Jävla kula alltså. Den här jävla grejen alltså. Jag vill fan ha den här. Där vill jag ha den. Stenhård. Den där är inte dum. Den är inte slut. Vinn den här då. Vi har inte förlorat bollen än. Taha. Nej, han är inte som han är alltså. Han spelar smart här. Spelar smart i Varberg-lägret. Den ska inte gå in. Bra Joel. Vinner här då. Nej, men du skämtar med mig. Nej. Shit. Får vi ett läge? Nej. Alltså ni vet, jag börjar bli sned. Varför får inte vi några lägen för? Jaha, ska vi se. Alltså jag tror att kör jag på ultimat, jag kommer bli överkörd varje match. Alltså det är, ja, nu har vi frisparkar som är helt omöjligt för mig att göra. Johansson. Din mamma luktar så jävla mycket bajs. 0-0 slutar alltså den här matchen. Sett till hur det blev i verkligheten så, ja, absolut bra, men nej. Fan vad tråkigt. Så nu tänker jag att vi simulerar. Förhoppningsvis kan simuleringen göra någonting roligt för oss. Kalle Holmberg, den är fin till Kalle, men Kalle vägrar. Nej, vi spelar bara. Nu spelar vi här borta mot Värnamo. Med de här fina ställen tycker jag ändå Helsingborg har. Så det är kul. Det jag gillar med Helsingborg främst, det är väldigt få saker, men det jag gillar med dem är i alla fall deras ställ, om jag ska välja. Offside, det är lugnt. Det är offside. VAR-kommentaren här, det är lugnt. Domaren. Då har vi dock Johansson som är skottsugen, men vägrar skjuta där. Får dock bollen här, Johansson! Här har vi Johansson. Han skjuter ut i den hörna. Åh, vilken passning. Ultimat är klurigt alltså. Fan vad det är svårt. Helvete! Men det ska ju vara tufft också, de ligger ju i botten. Här har vi Kalili. Nej. Johansson, hörna. Den där styres ju domar för helvete. Och en fråga jag har, varför är det så många kvinnliga? Är det någon ny grej att de ska ha kvinnliga domare? Nu vill inte jag låta som att jag trycker ner kvinnliga domare, för de är förmodligen mycket, mycket bättre än de soporna vi har i Allsvenskan. Men
allvarligt. Det är ju fan överallt är det kvinnor. Offside, offside. Är inte det offside? Alltså din mamma! Hur fan kan du inte blåsa på den? Det är solklar! Det är solklar offside, man. Fan vad flyt de har i det här läget. Boateng, du måste ju få en bättre touch än det där. Fy fan vad dåligt. Så jävla svagt. Vad lite jag blev. Nej, jag lämnar nu. Det här går inte. Jag tror faktiskt att det där läget skulle bli mål om inte jag skulle hoppat över nu. Så ja, 3-0 får vi väl vara glada med. Ja, otroligt svag insats ifrån oss den matchen. Nu har vi ett Kalmar på hemmaplan. Och ja, sen har vi Djurgården också. Det är ju två matcher som är, en match i alla fall som är klurig. Jag tycker att vi ger Musin en chans den här matchen. Kalle får bli bänkad, jag tycker inte alls han har varit speciellt bra. Det här, vad menas med det? Stjärnspelarna, ja men det finns inte några svenska. Jag drar ner ett legendariskt. Blir det här för lätt nu att jag känner det, då kommer jag dra upp igen. Men är det ändå en rimlig, för just nu är det början av FIFA, det måste man ha något åtanke. Jag har inte lärt mig allt än. Nu är det inte jättestor skillnad i för sig som det aldrig brukar vara. Men i alla fall så kommer jag dra ner ett legendariskt nu. Okej, bra passning, bra passning. Jag vet att jag är bra på att passa. Det är Vidi St. Paul som kommer på ett friläge. Så får vända om. Åh, mamma, sitta lite. Den bryter vi Kalle. Boateng. Han är skicklig här. Nej, han är jävligt dålig där. Khalili. Khalili! Är nära. Ginger är frustrerad på bänken. Paul. Nu det här går inte att missa Paulen. Res dig! Du måste ju ta din egen retur, din toppa. Ja, jag märker att det är lite lättare att spela nu. Men fortfarande är de duktiga i defensiven. Så nej, jag vet faktiskt inte hur vi ska göra där. Men Paul. Herregud alltså, vilken sopa till spelare. Bois. Emanuel. Drar till den, till Johansson. Ut till Taha. Ali. Där lobben. Johansson till Taha Ali. Ja men vad fan är det för avslut? Varför skjuter han yttersida för? Ja men det är jävla rått alltså. Jävla rått, jävel. Bra Videll, 18-åringen. Bra Videll, nu är han het Videllen. Ja, nu spelar de bra här. Kalmar i slutet av första halvlek. Ska de få in en balja också på det? Säkert, offside. Det här med offside, domaren, har ni koll på det? Det där är solklar också. Domaren, ibland måste man blåsa av. Blåsa av! Tack. Det här är då ändringen vi kommer att göra inför andra halvlek. Vi kör en 4-3-3-4 formation. Och Holmberg hoppar in istället för Musin som jag tyckte gjorde en bra match. Videll har varit grym, Ali och Boateng blir nu lite mer offensiva, vilket jag faktiskt tror kommer att gynna laget otroligt mycket med tanke på att de är snabba, de kommer bli dribblingskungar och ditten och datten. Så vi hoppas att vi kan få se en förändring här och att Kalle kan göra sitt första mål i klubben. Jag hade en jävla råtta. Vad fan håller du på med? Kalle blir rasande. Ja, det är fint spelat utav Kalmar-gänget. Slå in den då, våga då, slå in den då. Den har vi Joel, snyggt. Offside. Kolla, han är med på den också. Fan vad fint att se. Men legendariskt, ni ser fortfarande att de kommer ju på lägen. De spelar bra, jag kan fortfarande inte försvara. De får returer och grejer. Så det är legendariskt, kör vi. Sen har jag lärt mig lite mer och allting funkar. Jag skyller bara på det egentligen, för det är exakt samma spel som vi spelar. Alltså det är ju FIFA liksom. De ändrar ingenting. Men ni fattar i alla fall hur vi tänker. Tack. Kommentera om ni tycker det är bra. Om ni inte tycker det så skit i det, för det är så jag kommer göra. Nej, jag skojar bara. Om ni vill att jag ska göra ultimat så kör vi det. Kalle är fan het här. Kalle Holmberg! Där ja. Det är Kalle. Han kämpar om bollen i det läget. Taha! Nej men det där är så flyt. Kom igen Taha. Oj Taha! Han börjar få forstå nu. Där ja. Tillbaks till Kalle. Kalle har skottläge. Kalle Holmberg! Nej. Och snett bak till Imad Kalli. Ja men vad fan är det frågan om? In med bolljäveln. Imad. Ja men Imad! Blir tokig! Bra Videll, 18-åringen! Nej. Videll är lack! Bra Vide. Där har vi Taha! One touch! Ja men din jävla sopa. Paul? Paul! Till Kalle! Vad är det för anfallspar vi har i det här laget? Ni är helt värdelösa för fan! Vi förlorar hemma mot Kalmar. Jag som tänkte att vi skulle bli hemma starka i år. Men nej. Vi ska inte ens kunna bli det. Vi ligger sist i ligan. Vi har en poäng. Nu har vi Djurgården borta också. Här har vi Kalle Holmberg. Han kommer möta sitt gamla lag. Det är skriverier om det. Men han har sagt att han hatar Djurgården. Och det var hans dummaste beslut i hans liv att gå dit. Så det väger vi högt faktiskt. Så vi får se lite nu hur han presterar mot sitt gamla lag. Ett bekant ansikte har vi helt enkelt här. Kalle Holmberg. Och vill ni att, om det skulle gå åt helvete den här säsongen, eller den här serien, att vi blir sparkade av Helsingborg,
Ska vi då starta en ny karriär, eller så ska vi fortsätter vi på den här som vi har skapat nu och bygger på den? Och sen tänker jag samma, att gör vi det skitbra, ska vi lämna då för en större klubb? Hur tänker ni? Ska vi starta en ny karriär om vi får sparken eller ditt och natten? Vad gör vi? Kommentera, nu kör vi. Johansson har... Oj. Joel, chilla lite med ditt liv, mannen. Ali var ju tvåmålsskytten senast. Här har vi Reinhold som passar in den där till Kalle Holmberg! Nej, det är fint. Danielsson får till det där med Joelsson. Alltså, han är grym alltså. Fan, jag gillar den målvakten. Vi har Kalili som är gammal bajare också. Så han är också lite hat emot den här klubben. Johansson har drömläge att skjuta! Han kör yttersidan som alla andra gör på det här spelet. Azorro gör det där fint. Tittar in och de hittar in och de får retur. Så tur. Det är Eriksson som får slå in den här. Men vem är det? Om inte maskinen i backlinjen. Videll som bryter den där. Och Taha, din jävla idiot! Din jävla idiot! Vad gör du? Oh my god. Det är Videll som gör världens brytning och sen får den här jävla idioten göra mål. Alltså vad fan. Aj. Och vem gör sitt första mål? Alltså alla kommer göra sitt första mål. Vi kommer inte få se en enda match där spelaren som gör mål. Johansson med yttersida. Kanten. Där ja. Mitten. Och där ja. Till Kalle Holmberg i mål! Mot sitt gamla lag, Kalle Holmberg! Han springer mot den sidan som så många gånger han har sprungit mot förr, åt andra hållet. Och Kalle Holmberg! Vet inte riktigt om den styrs eller jag tror inte han kommer få det här målet. För det ser väldigt, väldigt skevt ut i det läget. Är det ett avslut av Kalle, va? Det måste ju vara det. Vilket avslut! Den styrs den kanske. Nej, det är ett chip-avslut som inte ens jag ville. Men han ribbar in den där. Kalle Holmberg med första mål för säsongen. Mycket fint att se. Vi har 1-1 i paus. Jag ska byta kamera nu i och för sig. Så vi ses. Nej, kameran ska jag inte byta. Fan snacka. Nej, det är fint i Gustav. De kommer nog göra mål här, tror jag. Åh, vilken... Alltså, det är Videll. Alltså, Videll är helt magisk. Han måste slå över den här på kanten. Det gör han. Till min broder, Hellman. Som nog har tagit den här startplatsen från vår lagkapten. Vi har inte skapat jättemycket. Kalle slår den där långbollen dock. På chans. Till Videll. Eller Videll, vad säger jag? Det är Paul! Ja men shit, på fritt, det där var droppen alltså. Nu ska vi testa ett nytt anfallsspår här. Holmberg till höger och sen Mushin. Alltså Videll, vad är det för människa? Jag ser Mushin! Bra Holmen. Åh, vad snyggt. Edvardsen fintar upp oss på läktaren och gör sitt andra mål i matchen. Falle? Ja, men inte sant. Kan Falsetas göra mål? Alltså, din jävla lallar Falle, alltså. Vad fan håller du på med? Vi har Videll Zetterström, tänkte jag säga. Men vi har Videll, alltså. Ja, den spelaren är helt otrolig, alltså. Vad fan? Spelar med han, Helsingborg, då vinner ni. Måste göra mål, Falle. Är inte möjligt. Vilken jävla sopa till spelare, alltså. Du kommer in och gör två otroligt jävla dåliga insatser till skott. Vi torskar vår tredje match blir det ju i rad. Vi kryssar ju första mot Varberg. Ännu en match utan mål från Holmberg. Alltså, är de här efterblivna, eller? Han gjorde ju för fan mål, era jävla nötter. Ja, Sundsvall känns ju som ett lag vi bör vinna mot, faktiskt. Då är vi tillbaks på Olympia och matchens sista video blir alltså mot ett Sundsvall som förmodligen kommer vara med oss och fightas i botten. Johansson som placerar lagen med minst gjorda antal mål. Vi har gjort ett mål. Vi kommer släppa in här. Nej. Johansson nickar till. Det har kört ultimat. Fattar du hur jävla klurigt den här säsongen hade varit. Helvete, då hade jag inte haft en enda chans. Nu har jag ändå. Nej, jag kan inte spela FIFA. Jag kan inte spela FIFA. Det går inte. Det går inte för mig att spela det här spelet. Jag kan inte. Där, nu har vi Imad som har skottläge. Nej, 3-0 i paus till Sundsvall. Det här var någonting jag absolut inte trodde. Nej, ni vet, ibland alltså. Nej, vi blir helt utspelade. Helt utspelade, jag kan inte göra någonting. Kör jag verkligen på legendariskt nu? Jag tror fan inte det alltså. Vad är det där för något, din jävla sopa? Ja, 5-1, Kalle får ett in ett mål.
De gör dock ett till. Så 5-1 blir det. Hallenius gör 2 utav de 5. AIK vinner där, eller leder derbyt. Inte klart. Vi tar en titt på tabellen. Ska fortsätta framåt. Vi har också AIK borta nästa match. Oro i omklädningsrummet. Vi har fått flera redo sedan som förspelar och agerar sig inte att deras krav inte gjort så bra. Vi har Göteborg hemma sen. Vad fan har vi för spelschema alltså? AIK borta, det är torsk. Hemma mot Göteborg, det är torsk. Borta mot Norrköping. Hemma mot Egefors måste vi vinna. Mjällby torsk. Ja, det här, det kan bli en jobbig säsong där, grabbar. Ber om ursäkt till alla Helsingborgs supportrar. Det var inte meningen att det skulle vara så här. Och, vi får se om vi får sparken. Det hade varit jävligt tråkigt. Tack för att ni kollade. Gilla, prenumerera, tala med dem. Ciao.